tjänare, alla glada som bor i en låda, som kan komma till skada. Mm, så är det. Jag läste på nyheterna förut att han, Vingmuttern, nu är han uppe i och hälsar på Zelensky i Ukraina. Sitter han där och socerar inne i ett jävla fint rum med fina möbler och grejer med den här mördaren där. Ett sånt jävla ärkesvin han är där, förbannade i Vingmuttern. Det enda han gör nu, det är att åka omkring och glänsa och slå sig för bröstet och visa här är den stora ledaren. Och umgås med sådana jävla mördare. Och han lovar dem ytterligare stöd med pengar och vapen och gud vet allt för det han lovar. Han lovar mer hjälp. Han uttryckte inte exakt vad det var, men flygplan, det var inte alls långt borta. Det måste förhandlas med andra också, men det är tydligen på fantasin är med att de skulle få flygplan, jaktplan och krigsplan. Vad är det för en jävla idiotjävel till statsminister vi har fått? Han har ju fått storhetsvansin i det här jävla aset. Ha? Han är ju för fan sjuk i huvudet. Det är inte bättre att han städar hemma utanför sin egen dörr och hjälper sitt eget folk i första hand. Nej, då ska man briljera och åka omkring, och han hade åkt dit i hemlighet och det var inte berättat för någon, utan det skulle vara i smygan. Han var bara rädd att han skulle bli nedskjuten på fanskapet. Och det var ju synd att de inte fick reda på det, så de kunde peppa att han pull med bly. Det är ett jävla monster alltså. Det här måste jävla med stävjas. Han måste bort den här jävla idioten. Fan vad förbannad jag blir. Jag blir vansinnig. Och hans jävla försvarsminister, den är det skitstöven. Han pratar om att vi har en biljett in till NATO snart. Vi är snart inträde utan biljett, som han uttryckte det. Vi är på väg in i NATO utan biljett. Ja, det skulle inte förvåna mig alls. Att de här jävlarna slickar tungan ur röven på alla de här idioterna så de kommer in oavsett. Vad är det för folk de har anställt och tillsatt på poster här i denna regeringen? Vad är det för idioter som sitter och styr? Vad fan gör Jimmy Åkesson? Han säger ingenting. Man hör inte ett jävla skit från honom. Det är alldeles tyst. Och inte någon annan av dem heller, Ebba och alla de andra, jävla Johan och allt vad de heter. Är inte ett ljud. Och oppositionen, vad är den någonstans? Ja, det finns ingen opposition längre. Det är ingen jävel som säger någonting. Och journalister, vet ni vad det är för någonting? Kan man äta det eller? Jag vet inte vad det är för någonting. Förr vet jag, då hade vi journalister som heter Janne Josefsson. Bland annat och andra journalister. Idag har vi inga journalister, nej. Det är bara vänster och PK. De skiter i alltihop, det här, de bryr sig inte. Men fan måste de drabba dem själva så det bara smäller om det. Jag hoppas verkligen det. Men det här vansinnet, alltså det tyckte ju folk var bra att se till sig. Och de tycker att, ja men de gör ett jättebra jobb och de har inte suttit så länge i regeringsmakten och så vidare. Nej, tillräckligt länge för att ställa till ett helvete. Det har de gjort. Att de inte bryr sig om sitt eget land, utan han får omkring överallt den här stollen på röda mattorna. Vem fan tror han att han är den där jävla Vingmuttern eller? Ha? Han får tupligt på hjärnan på anskapet eller? Åh herregud, säger jag, vad förbannad jag blir alltså. Och hans jävla statsminister, eller försvarsminister, han är ju inte bättre än den där feta grisen Hultqvist. Du är samma kon och skrot och skit detta med. Du är också sånt här jävla stoppskott. Alltså de här måste bort. Och kan inte ni vakna människor? Titta på det här. AFS, rösta på det nästa gång för helvete. Vi är på väg ner i avgrunden så brant. Om inte ni fattar det. Men nej, ni kanske vill ha det så här. Jag vill inte ha det så här i alla fall. Så att sprid gärna den här videon vidare. Sprid den så mycket ni kan. Och ni som inte prenumererar på min kanal, välkomna att göra det. Ni är varmt välkomna, det kostar ingenting. Det är gratis.
Och tycker ni att det är bra så berätta det gärna med nära och kära bekanta, era bekantskapskrets och så vidare. Det hade varit jättekul. Och jag tackar er varmt i förskott för detta. Och önskar er alla en trevlig kväll. Tjingeling från sheriffen i Angered.